Då hälsar vi välkomna till det här samtalet som handlar om regional samverkan. Och det känns jätteroligt att vi får den här möjligheten att hålla det här samtalet, även att vi är i pandemitider, att vi kan göra det digitalt. Och vi som genomför det här samtalet är jag själv, Per Holgersson, som jobbar på Cambio. Och min roll på företaget är att jag ansvarar för just det här området, samverkan mellan våra produkter som hanterar regionen och kommunerna. Och sen har vi med Eva och Katrin från Kalmar och Borgholm också. Ni får jättegärna presentera er. Ja, hej. Jag heter då Eva Järvholm och jobbar på Region Kalmar län. Jag jobbar som strateg främst med e-hälsa och digitalisering. Ja, jag heter Katarina Engberg-Tugge, jobbar som enhetschef i Borgholms kommun och har på mitt ansvar hälso- och sjukvårdens frågor främst riktat mot sjuksköterskor. Precis. Och vi tänkte börja lite grann med det nationella perspektivet i den här frågan. Det har ju blivit ett väldigt stort fokus på det regionala perspektivet och vilka möjligheter det kan innebära om vi blir ännu bättre på att samverka, både gällande att dela information men också gällande i att få till gemensamma rutiner och arbetssätt. Och ett av de initiativ som har pågått ett tag är ju Anna Nergårds utredning om nära vård. Och just det området känns ju väldigt spännande, där det väldigt tydligt framgår vilka effekter det kan få om vi blir bättre på det här området. Och Katrin, det var ju faktiskt så att Anna var nere hos er i Borgholm och hade en diskussion med er om kommunens perspektiv i det här och så vidare. Ja, jag kan ju berätta lite. Hon kom ju ner, hon har ju träffat, vi jobbar ju tillsammans med hälsocentralen i Borgholm i vårat projekt, eller nu har det ju blivit ett arbetssätt med hemsjukhuset. Och då kom Anna ner och ville veta lite kommunens roll. För i hennes, det hon säger om primärvården just det är ju att det är ju regionen, hälsocentralerna och kommunen ska man tänka primärvården. Och där är ju lite hur man jobbar i kommunen på våran sida. Vi berättade lite om våra team, om hur man samverkar inom kommunen också gentemot hälsocentralen som bär patientansvaret. Och tillsammans för att kunna sköta då patienten så måste ju sjuksköterskor, rehabpersonal, enhetschefer i äldreomsorgen och undersköterskorna måste ju samarbeta då för att kunna göra det bästa för dem vi är till för. Och hela det här arbetet, precis som du beskriver Katrin, är ju också att det finns två väldigt starka fokus i det här. Dels är det ju medarbetarperspektivet både i kommunen och regionen, där man tydliggör hur viktigt det är att man har rätt beslutsunderlag, att man har tillgång till varandras och rätt information. Och det i sin tur innebär ju att vi förhoppningsvis då får en ökad patientsäkerhet och att vi får ett ännu större fokus på brukaren. Och givetvis är det så också, det som det pratas väldigt mycket om just nu, att vi vill få in patienten, brukaren, än mer i sin egen process så att den kan bidra på ett ännu bättre sätt. Nu befinner vi oss ju mitt i pandemitider och vi har ju alla blivit påverkade av det i väldigt stor utsträckning. Vi som jobbar administrativt har ju suttit väldigt mycket i Teams-möten. Och tittar vi på personalen som jobbar ute på fältet, till exempel i ambulansen, så ställs man inför helt andra utmaningar och det blir väldigt tydligt att man behöver ha tillgång till information på till exempel inom området provsvar, så man ser om en patient är covid-positiv eller inte. Det är ju samma sak inom ditt område, Katrin, där det har blivit tydligt att ni behöver samverka på ett ännu bättre sätt med regionen och få tillgång till varandras information. Ja, det har vi ju. Allting sätts ju på sin spets i det här. Nu kan man ju
var tacksam för att vi fick tillgång då till regionens system innan pandemin började, så att vi kunde vara i startgroparna tidigare, vilket innebar att vi kunde ju då beställa och ta provtagningar enligt överenskommelse då med doktorn på hälsocentralen, snabba svar. Och sen nu när vi även har tillgång till ett mobilt system där vi kan titta också, så blir det mycket lättare om man sjuksköterskorna och personalen är förberedda på ett helt annat sätt, om det nu skulle finnas smitta eller någonting annat som är av värde innan man besöker patienten i hemmet. Mm. Verkligen, det var en, höll jag på att säga, en lyckträff att ni hade initierat det här samverkansarbetet, att dela information och ha tillgång till varandras system innan pandemin just hos er. Ni kommer ju berätta lite mer om det lite längre fram här, just kring de olika initiativen som pågår i regionen och i kommunerna i Kalmar, som sagt. Sen en annan del i pandemin förstås är ju det här arbetet som vi är precis mitt uppe i just nu kring vaccinationer. Och historiskt så har ju kommun och region samarbetat vid den årliga influensan kring vaccinationer förstås. Men i och med pandemin så har det blivit ett helt annat tryck i den här frågan och behovet av att förenkla och förbättra rutiner och arbetssätt som ofta har varit manuella har ju också tydliggjorts väldigt starkt. Och från våran sida på Cambio så har vi erbjudit en plattform som vi kallar för Mitt vaccin, som egentligen skapar förutsättningar för medarbetare både i region och kommun att kunna samordna och dela information kring vaccinationshanteringen. Och ur ett invånarperspektiv så har man tillgång till informationen dels via 1177 men också med hjälp av en app, så att man enkelt har tillgång den vägen. Och det är någonting också som ni har jobbat väldigt mycket med, Katrin, det här med vaccinationen. Ni har väl passerat den mest intensiva delen i det arbetet nu, men ett stort arbete som ni har gjort, eller hur? Ja, och det gick ju väldigt smidigt när vi kunde sköta våra vaccin från början till start på hemmaplan istället för oss som förr om åren vid influensatider så fick ju sjuksköterskorna springa med lappar, alltså mer manuellt, till hälsocentralen för att få det registrerat på rätt vis. Så att, nej, men det har ju funkat fantastiskt bra, tycker jag. Mm. Mm. Kul. Och Eva, visst är det viktigt där också att man har kunnat dela informationen ur ert perspektiv i regionen också? Precis så är det ju, för det är ju, det är ju även sammanhållen journalföring i Mitt vaccin, så man har ju tillgång till den information man behöver. Man behöver inte vara orolig för att man inte ser dos 1, dos 2 och var man har tagit och när man har tagit och så vidare. Precis. En av de stora fördelarna. Och just nu är det ju covid-vaccinationer förstås, men målet är ju att alla vaccinationer ska ske i samma plattform. Precis. Mm. Ja, en viktig pusselbit, en av många pusselbitar i det här arbetet kring pandemihanteringen, som sagt. Om vi summerar ihop det här lite grann då, så kan man ju konstatera att vi alla har ju förstås invånaren i centrum, och vi är ju många aktörer runt omkring invånaren, och det mynnar ut i det är ju att för att vi ska kunna ge bästa vård och omsorg så behöver vi få bättre tillgång till information mellan vårdgivare och mellan olika professioner. Det pågår ju ett stort antal arbeten runt om i landet där man jobbar med samverkan mellan kommun och region, och vi på Cambio är involverade just nu i ett antal olika intressanta projekt både i Kronoberg, i Östergötland, uppe i Jämtland, Härjedalen, i Uppsala, i Västmanland och även i Kalmar förstås, där det ska bli intressant att få lyssna lite mera kring detaljerna kring vad som händer just nu. Bakgrunden till det här
samarbetet vi har nu när det gäller just sammanhållen journalföring, det kommer sig att det var just Borgholm som gjorde en test av att använda Cosmic i kommunen. Och det testet, blev så positivt att det blev nästan det var väldigt många andra kommuner som kände att de ville, det spred sig snabbt. Så det var fler kommuner som ville hoppa på ganska snabbt. Mm. Så då gjorde vi så att vi, precis som du sa, det finns ju redan upparbetade strukturer, samverkan mellan region och kommuner på både ledningsnivå och professionsnivå. Så att vi via de befintliga strukturerna kunde vi ganska snabbt starta ett projekt där alla, med målet att alla kommuner ska in i Cosmic. Och då har vi ju också tidigare erfarenheter av till exempel när vi har infört Link och infört Messenger tidigare. Så att det har gått väldigt bra, måste jag säga. Mm. Och ett väldigt positivt samarbetsklimat, och det är ett roligt projekt att jobba i. Och ur regionens perspektiv är det förstås så att för att vi ska få full effekt och få full nytta av det här samarbetet så är det ju viktigt att alla kommuner är med på tåget, att vi jobbar och tänker likadant i hela länet, mellan alla kommuner och regionen. Och det här arbetet då har vi valt att dela upp i 5 stycken olika områden som ingår då i det här projektet, kan vi säga. Och det första är då den här röda bollen högst upp, och så går vi med SOLS, och det är ju att kommunerna ska få tillgång till Cosmic, och alla kommuner i målet ska ha tillgång till Cosmic då. Och sen så är det ju då det mobila arbetssättet som Katrin pratade om innan, som vi kommer att prata mer om. Att de har tillgång till Nova, och det är en pilot för att testa det, och faller det väl ut så är det tänkt en breddning där också. Och sen är det då integrationsarbetet med regionens och kommunernas verksamhetssystem, och i förlängningen också, om vi går en ring till då, att integrera med andra system än just de kommunala och regionens själva HSL-system då. Och sen förstås i sista led, det här eventuellt nya lagstiftningen då, som kan möjliggöra att vi kan dela information mellan både SOL och HSL på ett bättre sätt. Eller det kan vi inte alls idag egentligen, så att vi kan göra det faktiskt. Så det är de stegen vi tänker oss, de 5 olika stegen i själva arbetet. Och precis som du sa, Eva, så Katrin i Borgholm var ju först ut att få tillgång till Cosmic, regionens journalsystem, och nu är ni även först ut med att testa möjligheten till mobil åtkomst. Du kan väl bara försöka beskriva lite effekterna av de här 2 perspektiven. Det har ju visat sig att vi har ju... Man kan säga att man tjänar tid, men det handlar ju också om att arbetsmiljön för sjuksköterskorna och undersköterskorna ska ju bli bra. Och kan man då få tillgång till informationen på ett snabbt sätt istället för att, som man gjorde förut, man skickade fax och man ringde och man stod i kö på vårdcentralen och väntade, så har ju det här blivit en betydligt lugnare miljö för sjuksköterskorna och undersköterskorna i kommunen som utför de flesta hälso- och sjukvårdsuppgifterna i hemmet och även i de särskilda boendena och gruppbostäderna. Fördelen med det mobila sättet är ju att man har ju tillgång då till men man kan skapa sig av en god bild av patienten och patientens vård. Även om man kanske inte känner patienten. Det här är ju framförallt jourtid då. Har vi sett att det här gör en stor nytta. Och som sagt, som jag sa innan, att i pandemin så har man ju, vi också givetvis valt att backa lite med alla projekt som vi hade tänkt. Men faktiskt så insåg jag att för att få igång verksamheten och tänka på någonting annat, så var ju det här med den mobila lösningen ett lyft faktiskt för alla som är inblandade. Så det är positivt. Ja, spännande att liksom få det hela vägen ut och att inte nöja sig med att bara ha tillgång till det när man sitter vid en dator, utan liksom hela tiden kunna
ha tillgång till informationen även när man är ute i patientens egna hem så att säga. Det är ju en pilot som Katrin berättade om, och den pågår ju nu till juni, 30 juni tror jag det var. Mm. Och sen är ju tanken att om den faller väl ut så är det ju en breddning även på den fronten. Precis, absolut. Och Eva, du kan väl fortsätta lite grann kring det här med integrationsarbetet som du nämnde tidigare. Ja, precis. Då är det ju så, precis som jag sa, så för att det ska bli riktigt bra arbetsmiljö så är det ju bra att vi har integrationer så att man slipper dubbeldokumentation och får en mer sömlös arbetsmiljö helt enkelt. Och i första läget så är det ju med kommunernas verksamhetssystem. Och där finns ju bland annat Cambius Viva och men även andra system. Och det är ju både för arbetsmiljön och för en ökad patientsäkerhet och för en effektiv informationshantering. Och målet är ju i det här lite på längre sikt att det ska bli, det är ju de här öppna gränssnitten som vi siktar på så att det är fler system som kan nyttja den här typen av integrationer. Ja, ett jättespännande område, och just det här med att även koppla på tredjepartslösningar i form av till exempel hemmonitorering är någonting som kommer väldigt starkt. Så det ser vi också fram jättemycket emot. Det känns spännande. Sen har vi nästa del som är att vi förhoppningsvis nästa år får en förändrad lagstiftning och att vi framförallt gällande äldre och funktionshindrade kommer kunna dela uppgifter från flera olika lagrum. Och det känns ju också helt rätt, äntligen är väl ett bra ord. Och så kan man fundera lite på om man har gått tillräckligt långt i det här förslaget. Ni är ju remissinstans där, Eva, och jag vet att ni har tittat lite grann på det. Mm, så är det ju. Och det är ju som du säger, det är helt rätt, ligger i linje och det är goda intentioner, men vi hade ju verkligen önskat att det skulle omfatta mer än enbart äldre och funktionshindrade, för att det är ju så att behoven är ju mycket större än så. Det finns ju andra grupper som har stort behov av ändra lagstiftning kring den här informationsöverföringen, och blir det då avgränsat till just de här så blir det ju, hur bedömer man den gränsen och hur vet man, hur ska vi i praktiken kunna hantera de andra patientgrupperna eller brukargrupperna som har samma behov men inte är äldre och inte funktionshindrade. Och det, jag misstänker att du instämmer i det där, Katrin, att intentionerna är rätt. Ja, det tycker jag absolut, för det är ju återigen, vi måste ju titta till vem vi är till för, och som du sa Per tidigare, att man kan ju, patienten berättar en sak för undersköterskan som är där och hjälper till med frukost, men det kommer liksom inte vidare muntligen då, och finns det då i skrift så är det ju mycket enklare kan jag ju tycka. Verkligen. Man måste ju lyssna till de som träffar patienterna oftast kan jag tycka, för de vet hur det ligger till. Mm. Ja, instämmer verkligen i det där, Katrin. Absolut. Bra, om vi ska summera ihop det här då lite grann, Eva, så har vi de här bollarna som ingår i de aktiviteter som är planerade just nu, men de görs i en viss ordning kan man säga. Mm, precis, och då är det ju att vi börjar med den här första, det som vi har kommit längst med, och det är ju just att att kommunerna får tillgång till COSMIC, att alla kommuner är med. Och det där har ju Katrin pratat om de olika delarna man kan använda. Men vi tänker ju också att man testar fler delar i COSMIC än enbart vårddokumentation. Vi har ju pratat om provtagningsunderlag och så, men även remissmodulerna har vi pratat om, som man kan använda på olika bra sätt. Och sen nästa steg har vi då det här mobila arbetssättet som man nu pilotar i två kommuner, bland annat Borgholm. Och så då integrationerna förstås. Och då är det ju kanske, det blir kanske i två steg här nu, så att vi får till att man slipper dubbeldokumentera i steg ett. Men sen långsiktigt så ser vi ju en lösning med mer öppna API och sådär. Där man inte skickar data, utan att man läser data mellan olika presenterare, mellan olika system. Då. Mm. Och sen har vi den här gränssnittet mellan SOL och HSL och informationsöverföring då, mellan lagrummen.
Så det här är där det krävs lite förändring i lagrummen just nu då för att komma hela vägen i mål där. Men steg 1 och 2 och 3 kommer vi i alla fall ganska långt med inom ganska snar framtid. Så om vi ska summera ihop hela den här diskussionen så tänkte vi avsluta med att skicka med 3 stycken tips som man faktiskt kan gå vidare med ganska snabbt. Vill du börja, Katrin? Ja, och det är väl lite det mottot som jag lever efter. Även sätt igång redan nästa vecka. Det finns ju, vi har ju tillgång till teknik och juridik i den mån. Ibland får man ju ett stopp, men samtidigt att man försöker köra igång det du tänker. Man måste våga. Vi har inte råd att sitta och vänta, tycker jag. Jättebra. Och nästa del, Eva? Precis som Katrin säger, det är bara att köra. Och man behöver inte, du nämnde ju flera saker som var på gång i Sverige nationellt här, och vi är en av dem, och vi delar gärna med oss av tips och tricks och idéer och tankar och hur, vad som är, vi har gått på pump. Alla behöver ju inte göra samma misstag, utan vi kan dela samarbeta kring det här, och vi har ju idag, som du säger, ett aktivt samarbete med Östergötland kring hur vi, vad ska man säga, best practice, hur man ska göra, så att vi hjälps åt där också. Så att ta hjälp och ta del av oss alla i hälso- och sjukvård Sverige. Vi delar gärna med oss. Jättebra. Och som avslutning kan man väl säga att de första 2 delarna, det är väldigt mycket här och nu, att det finns egentligen inga hinder om man skulle vilja gå vidare med de aktiviteter som ni har presenterat idag, med att få tillgång till varandras information. Och det finns goda exempel, exempelvis från Kalmar som ni har berättat, som känns roligt att ni gärna delar med er av också. Och det är ju faktiskt så att om man tar de här stegen så förbereder man sig också för de kommande stegen som vi kan ta när vi får nya förutsättningar i form av till exempel ny lagstiftning, och det kommer nya innovativa lösningar som vi kan sätta i drift, så att säga. Så det känns som att det till viss del också är en kulturfråga som man kan lösa på vägen när man möter kommunerna och regionens perspektiv, så att säga. Det ska väl inte underskattas heller, eller håller ni med om det, Katrin och Eva, att det är en liten utmaning och ett väldigt positivt arbete att liksom ta tag i de frågorna också, just kring kultur och samarbete? Absolut. Jag tänker att en sån här sak som har dykt upp flera gånger under arbetets gång, det är förståelse för varandra. Just när man delar, alltså kan man säga, man går från att samverka till att faktiskt samarbeta, så får man mycket större förståelse för varandras arbetssituationer. Så att, som gör att det blir en bra grund liksom. Det är lite kulturförändring kanske. Ja, det är superviktigt. Absolut. Jättebra. Ja, men toppen. Men då tror jag att vi har använt den tid som vi fick. Vi skulle jättegärna prata mycket längre om det här förstås, men vi får tacka gemensamt så mycket för att vi har fått möjlighet att prata om de här frågorna. Så tack så mycket för idag. Tack.